Ska vi se här, och förbi Drottningholms slott. Efter cirka 7 km stor korsning, ta till höger mot Färentuna Stenhamra. Det lär ju vara här uppe, eller hur? Ska vi spana på okej, det? Nu är det 17 här. Ska vi se, då borde vi komma fram snart tycker jag. Statoilmack var det. Efter macken, ta till vänster på en liten asfalterad väg. Observera att stora vägen delar sin korsning efter bensinmacken och att du ska ta den lilla avtagsvägen före den stora korsningen. Jag måste säga att det var någon av de sämsta vägbeskrivningarna jag varit med om, tror jag. Helt sanslöst. Här har vi den, så. 30-skyltar, ja. Vem, är det här den som du? Vad heter han? Ingen. Är det en hona eller hane? Han. En valp. Har du ridit på honom hela veckan nu? Mm. Sen har jag fått varsin häst så här. Kul. Jag ska visa på den här halpen. Det var en som hade bjudet som står där. Ja, ja. Ska vi se, vad står det? Här är Crimson, står det. Mm. Är det den? Då ska vi se, hö, havre och ko. Kan du visa en andra hästar då? Detta är Charmer. Okej. Okay. På ena bilden ska egentligen Beauty stå med. Ja. Halt så står det på. Här är Kompis. Ja. Och hästen där är vit hästen, det är Mulle. Okej. Okay. Det är en privat häst. Ja, det är en privat häst. Den tillhör inte stallet. Du, han ser det. Undra, han såg lite irriterad ut faktiskt. Nej. Willow står också en bort. Okej. Okay. Vad är det här för något? Är det allmaten eller? Och här är det min kompis Lia. Det är Chimoy. Ja, det är Chimoy. Chimoy. Det där är Tarzan. Oj, det var en liten det. Ja. Det där är Rose. Ja. Det där är Jerry. Oj, en liten. Hon som redan har ramlat av när vi är bara backa till halken för att han blev rädd. Oj. Därför är det inte hon. Nej. Och det här är hey. Shakira. Ja, titta. Men de är snälla alla de här, så de börjar sparka så grejer. De är snälla än de hästarna på hästar. Det är det, va? Ja. Det är Patrick. Aha. Och Penny, Mio och Sam. Ja. Det här, har du gjort det? Nej, det har jag inte. Hej. Däremot lät den här. Får jag se? Jag vågar inte gå in där. Kom här. Får se då. Där, nu ser jag den. Håller upp den lite igen. Just det. Hej. Jag tar några bilder här bara. Och titta hur mycket bullar. Gäller det att komma bort? Häftigt. Men du, är det här de äter alltså? Det är själva matsalen och köket, va? Och här är matsedeln, ja. Ska vi se här. Idag är det dag 7. Och då har de fått nyponsoppa med glass. Hallå. Hej. Hej. Nu ska vi se. Vad gör ni här för någonting? Lägger våra hjälmar och sånt. Ja. Innan vi ska rida. Ja. Ah. Om vi ska äta lunch så kan man hämta dem sen. Ja, jag förstår. Och titta vad fint det. Va?
Det är rätt stort här alltså. Hörrni, i Västerås, är det så här stort också? Det är... Måste ha varit född... Ja, precis. Nu var det någon som kom här. Va? Nu var det någon som kom. Det är mormor och morfar typ. Ja, okej. Jäklar vad varmt det är. Det är något så hejdlöst. Tänkte att hoppa i den här värmen. Ja, det är inte kul alltså. Svart hjälm och munklor i väst. Ja, precis. Jag har ju två... Dag och dag! Tjena! Dag och dag! Hej! Hej, hej! Du, är varmt är det? Au! Hur är det? Du ser likadan ut i alla fall. Knappt mer solbränna så långt. Lite mer mygg. Den väger typ ingenting, mamma. Victoria vill ha. Emma vill få köra. Jag tror att det är 6 stycken. Oj. Eller om det var 5. Jag vaknade i sovrummet. Nu är det dags först för grupp 1. De skulle ha en kvadrill. Kommer på lite musik så kommer Lars köra igång. Och här har vi Erika, hon har varit här flera gånger förut.
Och hon är väl den som kommer mest långväga ifrån. Jag bor i USA egentligen, men hon hälsar på sina morföräldrar på sommaren. Och då brukar hon komma förbi och gå på lägen här en vecka. Jag ska se om jag kommer ihåg vad lagen heter.
Ryttarna. Och här har vi Emma. Emma, hon är så här första gången på ditt läger. Och hon rider på en liten stor häst som heter Sammy. Och här har vi Lisa. Och Lisa, hon är här för tredje året på ditt läger. Och Lisa, hon rider på en Connemara-pony som är en D-pony som heter Mio. Här är det Freja. Freja, hon var här 2001 förra gången på ridläger och då var det nog knatteläger hon var på. Men nu var det riktigt läger och dessutom en stor häst som heter Chimoy som går med i ridskolan. Som älskar att hoppa. Inte lika förtjust i dressyr, men hon kompenserar det med att verkligen älska att hoppa och galoppera ut poängen. Här kommer nästa lag. De heter Star Riders. Och här har vi först Emma. Emma, hon är här för första gången och hon rider på en stor häst som heter Crimson. Och Crimson har inte varit ute och tävlat någonting i stället. Han har tävlat väldigt mycket här på gården och alltid när det är dressyrtävlingar, om Crimson är med, då vinner Crimson. Och Emma, hon är självklart här. Yeah.
säga till livsfaren som du bakom en häst. Inte de här. Ni vann, ja. Vad kul. Gick det bra då? Det var varmt, va? Du är alldeles röd nu. Kom, du ska ni badbacken nu, eller? Kul. Är det dina, är det din hjälm, eller? Det är inte så bra att stå här bakom. Han är snäll. Han kan bara svänga på svansen. Han svänger på. Han släter i luggen och ur från annars lockig lugg. Vad sa du? Han släter i luggen och ur från annars lockig lugg. Ja. Ska vi rida dem till hagen? Ja, vad kul. Var det kul av dig? Det gick bra, va? Ja. Du är rätt svettig nu, va? Förstår det. Hur varmt är det nu, tror du? Ja, det undrar jag det. Det var lätt när man, efter man har ridit. Precis. Han är snabb, tycker jag. Gick det bra, tycker du? Eller så här, det gick bättre på provningen. Gjorde du det? Jo, men. Ja, ni gjorde det, va? Ja, ni var lite långsamma idag. Ja. Sådär, då ska vi ta ut hästarna. Så då får alla föräldrar och släkt och vänner gå ut på stallplanen. Så vi kommer ut. Ja, nu är det över. De hälsar ju alla välkomna tillbaka ju. Det är ju trevligt. Men nu åker ni dit. Hon ska... Freja! Emma Lindman.